Jakob, idag väntar Brynäs hemma i Scandinavium. Eh, vi börjar vid matchen. Eh, vad är dina tankar inför? Nej, det blir ju en väldigt rolig match, för Joel ska bli hyllad för sina tusen matcher. Så att det, faktiskt, det blir väldigt kul. och Sen så har vi lite revansch att hämta på Brynäs som har slått oss två gånger. Eh, av två gånger när vi har mött dem i SHL innan. Vi stannar lite vid Joel, då, som för dig då, unga ishockeyspelare, början på din karriär. Hur är det att få ha en sån spelare i laget som har gjort tusen matcher för samma förening? Hur ser du upp till honom? Jag ser upp till honom väldigt mycket. Liksom, man, jag, tycker jag, jag har lärt mig ganska mycket av honom, även fast jag bara har spelat med honom i en och en halv säsong. Bara liksom att vara dag ut och dag in med honom så lär man sig grejer. Man plockar upp grejer som av, kan hjälpa en liksom att ha en Helt okej okay karriär förhoppningsvis. Om vi hoppar in på Brynäs tog ändå upp precis som du sa. De har 2-0 på er den här säsongen. Revansch att utkräva. Eh, vad måste ni göra idag för att ta den här segern? Vi måste komma ut och eh, först och främst måste vi jobba hårdare än dem. Det tycker jag är lite vad vi har fallit på de två tidigare mötena. att De har jobbat hårdare än oss. De har velat vinna mer. Och sen också att vi Ganska effektiva och tar vara på våra chanser för att de brukar kunna krympa ihop lite framför mål och det kanske inte kommer att vara så många chanser som vi får så det gäller att vi tar vara på dem. Vi tar en sista fråga. Ditt eget spel, berätta lite hur tycker du det har funkat de senaste matcherna? Ja men lite upp och ner så här. Då. Det är helt okej okay ändå men det finns mycket mer att hämta känner jag själv. Vad vill du vässa på då? Ja, men lite passningsspelet tycker jag har varit lite krassligt senaste tiden från mig. Skulle behöva steppa upp lite där faktiskt. Alright, kör hårt ikväll. Ja, tack så mycket.